Hej, kommer ni ihåg mig? Karin Spännare. I den här filmen så tänker jag tipsa lite om sånt som kan vara bra att tänka på när man ska göra en egen film. Det allra första man måste göra om man ska göra en film, det är att tänka efter, vad är det jag vill berätta? Ja, om man nu inte har någon idé då, om vad filmen kan handla om, så kommer här lite snabba tips på vad man kan göra en film om. Man kan ju göra en film om hur man tar hand om en hundvalp. Man kan göra beskrivningar av olika slag. Om hur man spelar ett visst sorts spel. Eller hur man stickar sig en mössa. Eller varför inte hur man bygger en koja. Man kan berätta om något som man tycker är väldigt roligt att göra. Eller kanske berätta om sitt älsklingsgosedjur från när man var liten. Man kanske kan berätta något minne från till och med det innan man var född. Något som mamma och pappa eller någon annan har berättat för en. Man kanske har ett intresse, något man är intresserad av. Man kanske är expert på olika sorts trummor. Eller man kanske gillar det här med kläder väldigt mycket. Man kan berätta om hur man tar hand om en häst eller hur man rider ett dressyrprogram. Man kan berätta om spelreglerna i hockey. Man kan även intervjua någon gammal människa som berättar något gammalt minne. Till exempel hur det var i skolan eller hur det såg ut i Segersta för många, många år sedan. Man kanske har jobbat med något speciellt ämne i skolan som man vill redovisa. Det är bara att ta reda på fakta och suga tag i berättandet. Skogsmaskiner, det vet jag ingenting om. Man kanske vill göra en redovisning om en stad eller ett land eller varför inte om en flod. Man kanske har jobbat med ett landskap eller man kanske vill berätta om en bergskedja. Man kanske vill berätta om hur det känns att bli kär. Eller man kanske kan berätta om hur det känns när man blir riktigt arg. Man kan berätta om ett semesterminne. Alla semesterminnen som man kommer ihåg är kanske inte soliga. Men det kanske har hänt något väldigt speciellt på resan. Naturen är uppskattad. Det finns otroligt vackra bilder. Man kan berätta om årstider och om åren som går. Man kanske kan berätta om en jättekonstig dröm man har haft. Tänk att man vaknar och är under vattnet och så kan man andas. Man har blivit sjöjungfru. Man kanske har varit med om något väldigt, väldigt spännande. En skogsbrand eller någon annan grej. Man kan helt enkelt bara berätta vad man tycker om att göra en lat sommardag. Man kanske har skrivit en dikt. Ja, eller någon annan berättelse för den delen. Kanske en spökhistoria. Man kanske har rest på tåg och stött på underliga figurer. Man kan faktiskt också berätta om ett favoritställe. En plats där man tycker om att vara. Kom ihåg att när man gör en berättelse så är det inte alltid målet som är det viktiga. Utan själva berättandet, alltså vägen dit. När man sen har kommit på sin strålande idé, man har en inre bild över vad det är för någonting, för en historia man vill berätta, då måste man få ner det på papper och strukturera upp det, alltså göra en liten planering, ett manus. Kom ni ihåg att när planeringen är klar, det är först då det är dags att börja leta bilder. Alltså nu är det dags att leta bilder. Och då har ni några bra länkar här. För att det vanligaste man gör är att man googlar på bilder. Men då är det inte så är supersäkert att man får använda dem. För då får man ju många träffar. Men de här sidorna, där får man använda allt material. Och det är helt okej att hämta hem allting. På Multimediabyråns hemsida. Där finns det jättebra bakgrundsmusik och effektljud också. Se nu till att planera er historia ordentligt. Ni kan ha uppåt 20 bilder, men ni ska se till att filmen inte blir så jättelång. Cirka 5 minuter tycker jag är max.
Väldigt mycket lycka till nu allihopa.